planet. Akta koll! Akta på er nu så han kan backa med Saaben där. Mikael är och hämta stroppen, Johan. Jag tror den håller. Det är ett hårdare snöre typ. Stackars, har du missat den?
vet du vad, vi ska snart åka hem. Vill ni så kan ni ta en sista tur med krossarna. Ja, vi ska ta det sen också.